Vasa mår alldeles utmärkt efter omständigheterna. Hon är ju 400 år gammal nästan och har under större delen av den tiden legat på botten. Däremot så har vi ju sett att så som det är med alla material över tid så bryts Vasa ner. Hon är en imponerande syn, krigsskeppet Vasa. Som vanligt är museet välfyllt och besökarna vandrar varv efter varv. Men inne i skeppet är tempoet annat och timmermännen arbetar hårt. Allt för att även nästa generation ska ha chansen att besöka Sveriges populäraste museum. Nu håller vi på att ta prover ifrån Vasas trä. Och det här är väldigt sällsynt tillfälle. Det är förstås det enda sättet för oss att få verklig kunskap om Vasas trä. Att ta prover och titta på dem, analysera dem och testa dem på olika sätt. Men vi är ju väldigt restriktiva med det här då, eftersom det är ett arkeologiskt källmaterial och ett museiföremål. För att minimera belastningen på det allt sprödare träet i Vasaskeppet pågår sedan några år tillbaka projektet Stötta Vasa. Den vagga hon placerades i 1961 när hon togs upp från botten ska bytas ut mot en ny, vetenskapligt designad vagga för bästa tänkbara stöttning. Man kan ju se med blotta ögat faktiskt mellan de här stöttorna som Vasa står på nu att man har som en nedsänkning mellan stöttorna. Och det är klart att om träet är så pass försvagat och vi inte sprider lasterna på ett bättre sätt utan att man har de här få stöttorna bara som vi har idag så kommer det ju så småningom att få brott i strukturen. Vasa sjönk 1628 utanför Bäckholmen i Stockholm. 1956 lyckades amatörforskaren och ingenjören Anders Fransén lokalisera var skeppet låg. 5 år senare, 1961, kunde Vasa lyftas upp ur vattnet. Men under tiden på botten hade hon angripits av mikroorganismer. Det var framförallt ytan, det yttersta skiktet av träet, som bröts ner. När hon kom upp då så påbörjades den här konserveringsperioden som varade ungefär 17 år. Och man sprayade då hela skeppet med en syntetisk vax, polyetylenglykol, PEG, som då ersatte den träsubstans som är förlorad under tiden på botten när träet bryts ner biologiskt. Men sen de kom upp i luften vidtog andra nedbrytningsprocesser. Orsaken den här gången var främst järn. Järnet kommer framför allt då från de 5500 cirka bultar som höll hela skrovet samman när hon sjönk. Men som under tiden på botten har rostat och satt sig i trästrukturen. Och träet då tillsammans med järn och med luftens syre startar flera processer då som bryter ner träet. Och det var 65902, va? Ja. Hålskepp, styrbord, 14. Ja. Ja. Stiftelsen för strategisk forskning finansierar ett delprojekt som handlar om att karaktärisera träet i Vasa. De utsågade cylindrarna av Vasaträ skickas till Sveriges lantbruksuniversitet, SLU, i Uppsala för att undersöka hur kemin påverkar ekens mekaniska egenskaper. Vi testar hur hållfastheten ser ut hos Vasamaterial och jämför det med modern ek och ek som vi har behandlat på olika sätt. I det här fallet så har vi behandlat med järnföreningar. Det är ett exempel där vi tittar på krypegenskaperna. Då applicerar man ett prov och utsätter det för ett visst definierat tryck. Och det här trycket får verka då under från några dagar till några veckor. Och så ser vi hur
klossen kommer ge med sig sakta men säkert över tid. Det är bara fråga om tiondels millimeter, men den processen kallas då kryp, en långsam förändring. Och sådana långsamma förändringar är relevanta för Vasa, för det är ju stora laster över lång tid. Om vi tittar på skärmen här så har vi förstorat upp det hela och vi filmar det här då, eller fotograferar varje sekund till att börja med, och sen följer vi det här över en längre tid. Och så översätter man alla de här bilderna till en kurva. Och då ser man att träet ger med sig, och sen kommer vi in i det här krypstadiet där en långsam förändring över tid. Och sen kan vi också leka, eftersom vi är ett klimatrum, så kan vi ändra miljön här. Vi kan ändra luftfuktighet och temperatur. Det är sånt som är relevant för Vasaskeppet. Trä som utsatts för järn har en lägre hållfasthet. Järnet i träet fungerar som en katalysator när cellulosan reagerar med luftens syre. Den här typen av nedbrytning tros ha skett främst under den första tiden efter att skeppet kommit upp på land. Och den går betydligt långsammare idag. Men istället sker en annan typ av reaktion. Vi får alltså en uppbyggnad av oxalsyra i provet efter några år. Det kan vi analysera i Vasa då. Upp till 1% av materialet består av oxalsyra. Så det är alltså rejält surt i materialet. Och den sekundära effekten att vi kan få en påverkan från surhydrolys som klyver cellulosan. Så vi är mycket intresserade av att se om den sura miljön också påverkar. Cellulosan i träet består av glukosmolekyler som ligger packade i långa rader, och bindningarna mellan dem är känsliga för syra och lågt pH. Effekten blir att bindningarna släpper och att kedjan bryts upp, vilket ger en lägre hållfasthet i träet. På Ångströmslaboratoriet på Uppsala universitet utförs elastiska mätningar på proverna från Vasa och på vanlig ek för att se hur materialen deformeras under tryck. Har vi tryckt sönder nu? Ja, nu tryckte vi sönder faktiskt. Men det brukar ni inte göra? Nej, vi brukar köra upp till elastisk gränsen, och det är ungefär här. Och sen använder vi den där lutningen att bestämma en styvhetsmodul. Ekträ har ju tre och sådana i axelriktningen, radial och tangentialriktningen. Och den axelriktningen som är med fiberriktningen är ju starkast. Och sen går radial, och sen svagast är tangentialriktningen, därför där är bara fibrerna som ligger med varandra. Så man trycker dem så går de sönder direkt nästan. Värdena från experimenten används för att simulera skeppets beteende i en datormodell. Beräkningarna visar var skeppet är svagast och var det är starkast, vilket kan användas vid konstruktionen av den nya vaggan. Sen tar en annan del vid där vi ska gå in i en projekteringsfas och sen en konstruktionsfas, för det siktar ju till att hitta en mycket bättre stöttning av Vasa än den vi har idag. Hur länge kommer ni kunna bevara Vasa? Om vi ser så här då, att våra barnbarn och deras barnbarn åtminstone ska inte behöva vara oroliga för att de ska kunna få uppleva Vasa.